Ja, det var ju så här att Matilda von Rosen och jag, vi skrev en artikel i Jönköpings-Posten som handlar om Elmia och Elmias historia och hur de har utvecklats mot digitala koncept. Och den här artikeln, alltså här ser den ut, det handlar om Elmiadalen. Och ett av de exempel som vi nämner i den här artikeln är Väderstad som har lanserat flera produkter på Elmia genom åren. Ett exempel var 1990. Då lanserades faktiskt Rapiden, en enormt viktiga såmaskinen som ni ser här bakgrunden då, ett av originalen här som står här ute på Väderstad. Och den här Rapiden, den var i sin tur då baserad på maskinen DS, och den ser ni mellan här maskinen, om ni ser, jag går undan lite så kanske ni ser den skymta där bak. Och det var ju otroligt stort när det här kom och den fick ju stor marknadsandel. Faktum är att på samma mässa då 1990 på Elmia så lanserades också en annan såmaskin som hette Concord som baserades på en harvsystem där ensätta harven. Den står där borta men den ser inte ni nu. Jag tycker det är intressant. Det här var ju i princip prototyper då kan man säga som lanserades på Elmia för att testa marknaden. Och nu vet vi då med facit i hand att ja, jag står här bland hundratals maskiner på Väderstad. Det blev en otrolig framgång mycket tack vare Rapiden. Och mässor har ju sedan dess varit oerhört viktiga för Väderstad. Även fältdagar, Borgeby fältdagar och inte minst Agritechnica och andra. Men jag rekommenderar er att läsa den här artikeln som vi har skrivit då i Jönköpings-Posten. Och nu ska jag gå undan så ni får se lite mer närbild av den här fina maskinen.